börjar med att studera resultaten av förra läsårets nationella prov i årskurs 6. Den röda linjen står för provbetyget F och den blå för provbetyget A. Föräldrarnas utbildningslängd är indelad i tre grupper. 1. Förgymnasial eller gymnasial utbildning. 2. Kort eftergymnasial utbildning. Samt 3. Lång eftergymnasial utbildning. Procentsiffrorna vad gäller det nationella provet i ämnet svenska årskurs 6 skiljer sig en smula från provet i matematik. Lutningen på den röda linjen är inte lika brant, vilket kan betyda att elevernas risker för att få underkänt inte minskar lika mycket i ämnet svenska som i ämnet matematik vad gäller föräldrarnas utbildningslängd. Å andra sidan så ligger risken för elever med föräldrar i grupp 1 på 12,1% medan den i ämnet matematik låg på 20,1%. Fördelen av att ha föräldrar med längre utbildning verkar heller inte vara riktigt lika stor som i ämnet matematik. Där låg procentandelen elever med föräldrar i grupp 3 på 13,0% medan den här ligger på 6% i ämnet svenska. Här händer det dramatiska saker, kanske särskilt i förhållandet mellan de båda betygen F och A. Den blå linjen har en jämförelsevis brant stigning. Det tycks som att chansen för att få detta betyg ökar dramatiskt från 12,3% via 20% till 31,3% beroende på föräldrarnas utbildningslängd. Vi går nu över till att studera resultaten av de nationella proven i årskurs 9. Den röda linjens mer branta lutning indikerar en större fördel av att ha föräldrar med längre utbildning än vad som gällde i det nationella provet i samma ämne, årskurs 6. 26,5% av eleverna med föräldrar i grupp 1 blir underkända på provet. Vad gäller ämnet svenska så liknar de båda kurvornas lutningar situationen i årskurs 6. I engelskans nationella prov här i årskurs 9 ökar chanserna dramatiskt för eleverna att få det högsta provbetyget beroende på föräldrarnas utbildningslängd. Den blå kurvans lutning slår i själva verket rekord i en jämförelse med de andra ämnesproven som redovisas i den här filmen. I resten av filmen ska vi enbart studera risken för underkänt som en följd av föräldrarnas utbildningslängd. Först redovisas ämnena matematik, svenska och engelska i årskurs 6, därefter samma ämnen i årskurs 9, plus en sista bild som gäller de nationella proven i geografi, historia, kemi, religionskunskap, biologi, fysik och samhällskunskap. Glöm inte att pausa filmen för att studera ett visst diagram mer noga. Om musiken stör, stäng av ljudet.